Välkomna att fira andakt med oss här i Floda kyrka. Vi befinner oss i tiden efter påsk och våren är här. De talar samma språk, våren och påsken. Båda berättar om livet som kommer tillbaks. En tussilago står och ler i dikeskanten tillsammans med sina vänner. Små sippor med himmelsblå ögon tittar fram mitt ibland de torra fjolårslöven. I den tidiga morgonsolen kvittrar fåglarna. Man blir glad och varm om hjärtat. Vi hittar ord för det i psalmen 517. Livet som nu föds på nytt föder glädjen. Vägen till livet är temat för den här söndagen, den 3 maj. De första kristna, de kallades tidigt de som följer vägen. När Alice i Underlandet rådvill frågar, vilken väg ska jag ta? Blir svaret, det beror på vart du ska. Det vet jag inte, konstaterar flickan. Då spelar det ingen roll vilken väg du tar, får hon veta. Så är det ju. Det är målet som avgör vilket vägvalet blir. Lärjungen Petrus var enligt legenden i en liknande situation. Petrus var flyende på väg ut ur världshuvudstaden Rom. Ute på landsvägen möter han plötsligt Jesus. Förvånad frågar Petrus, Herre, vart går du? Och Jesus svarar, till Rom för att korsfästas än en gång. Då vänder Petrus om och förstår vad han måste göra. Fullgöra sitt uppdrag. Göra det som situationen kräver av honom. Och han slår följe med Jesus och de går tillsammans. Påsken visar vilken väg Jesus valde. Han tog ingen genväg. Han fegade inte ur och smet.
Han gick rakt igenom det svåra och ut på andra sidan. Dödsriket öppnade han inifrån. Sedan dess går det en väg igenom hela livet, ända in i döden och bortom. Hela vägen har han gått före oss. Ingenting kan längre hindra honom att nu gå med oss. Ibland skiner solen och livet rullar på lekande lätt. Ibland blåser kall motvind och det är tung uppförsbacke längs brant och snårig stig. Hela vägen går han med oss. Han som i ord och handling sa: jag är vägen, sanningen och livet. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. I hans sällskap kommer livet tillbaks och blir nytt igen så många gånger. Utan att vi vet hur det har gått till har det hänt och vi skrattar igen. Vi får ny kraft. En möjlighet dyker upp som vi inte visste fanns. Det är små upplevelser av uppståndelse mitt i vardagen. Gång på gång får vi vara med om det. Som en hälsning om att vi är på rätt väg och vi har sällskap på vägen. Vart vägen för oss vet han. De osedda dagarna kan vi möta med förtrösten. Men om vi likt Petrus av någon anledning skulle komma på avvägar och gå åt fel håll, så möter vi förr eller senare mästaren. Då förstår vi att det är tid att vända om för att inte vi ska svika det som är vårt uppdrag. Varje människa har sin väg att gå tillsammans med mästaren. Vi lånar den heliga Birgittas ord och ber: visa mig, Herre, din väg och gör mig villig att gå den. Amen. Med Gud och hans vänskap, de osedda dagar vi möter med tröst. Vi sjunger orden i psalmen 59. Thank you.
emot Guds välsignelse. Må Herren vara med dig där du går. Välsigna dig vart du än kommer. Må Herren vara dig nära på färden och välsigna den väg som öppnar sig framför dig. Ty Herren din Gud välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giv dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.